Min docentföreläsning här så kommer jag ta upp lite olika aspekter från de olika forskningsprojekten som jag har jobbat med efter min avhandling då, 2007. Men alla mina forskningsprojekt, de hänger ihop. Det handlar då, som Helene sa, om ungdomar, unga vuxna, även barn på ungdomshemmen, kan vara så små som 11 år. Och som har misslyckats, eller som skolan har misslyckats med att möta, kan man säga. Som befinner sig i olika utbildningssammanhang då. Och det, ibland kan det låta lite som lite extrema utbildningsformer, men det egentligen så handlar det om så mycket som 10% av alla elever i Sverige som går ut grundskolan då utan att behöriga för nationella program, som hamnar på IE-programmet. Och sen så en del har det gått ännu sämre för, så då hamnar de i ytterligare andra undervisningsformer. Lite kort om rubrikerna här. Skolidentitet. Ja, det är för mig då hur en människa definierar sig själv, tänker om sig själv som elev i skola. Och i de flesta av de sammanhangen som jag är i, så då handlar det ju initialt om att få eleverna att acceptera sig själv som elever. Och det handlar om att få eleverna att acceptera läraren som lärare. Och det kan ta ganska lång tid. Och det är det som är omställningstiden. Hur lång tid det tar för eleverna att acceptera sig själv och läraren i det sammanhang där man ska lära sig någonting i skolan. Motivation, det finns ju ingen människa som är omotiverad per definition. Däremot så i det här sammanhanget så handlar det om att de här barnen och ungdomarna, de är omotiverade i relation till det vuxna vill att de ska göra. Däremot så kan de vara motiverade till många andra saker, men inte precis det som vuxna vill att de ska göra. Vi kastar oss ut i en mekanisk verkstad. Och där ska vi träffa en ung man. Han har inte varit i skolan på 4-5 år innan han kom till ett särskilt ungdomshem. Man fick honom då att gå till skolan, till den mekaniska verkstaden, men han gjorde ingenting. Det tog flera veckor innan han började göra någonting. Han låg mest i en soffa, men han kände sig välkommen när han kom till undervisningen, om man skulle kalla det för. Och sen efter ett tag så kom han igång, och när jag träffar honom då, står man i den här verkstaden, så kommer utspelas en följande dialog. Läraren kommer fram här. Det här blir kanonbra, säger läraren. Ja, för fan. Du är snart klar med kursen, säger läraren. Vadå för jävla kurs? Finns väl ingen kurs för sånt här, säger eleven. Jo då, kolla här, säger läraren, med visar kursplanen. Åh fan, det hade jag ingen aning om, säger eleven. Du är nästan klar med hela den här kursen i gjutning nu, säger läraren. Det var som fan, säger eleven. Och jag har varit ute mycket i deltagande observation. Det handlar om tusentals timmar i de samtliga projekten. Det här är den bästa dialogen jag har. Den säger väldigt mycket om hur unga män mellan 15 och 19 år, som har straffat ut sig från skolan och som inte har något förtroende för vuxna överhuvudtaget, hur de relaterar sig till betyg, kursplaner och så vidare. Vi vuxna, vi vill ju gärna att här är en kurs, nu ska jag visa dig lärandemålen, varsågod, vi ska jobba mot de här målen och så vidare. Den här eleven hade ju aldrig börjat överhuvudtaget på kursen. Aldrig, om det hade varit på det sättet. Utan han började jobba med någonting för han tyckte det var intressant. Och sen var de här lärarna smarta. Så att de gjorde så att han jobbade med saker som ingick i en kursplan. Och det här är ganska vanligt även på IE-programmet, att man jobbar med eleverna så innan de själva har en motivation för skolarbete. I min avhandling, där var det ju hälften av eleverna, de hade ingen aning om att de läste samhällskunskap efter 8 månader, men de gick på samhällskunskap. Och läraren kunde bocka av vissa lärandemål i samhällskunskapen. Det handlade om att lura dem och lära sig det som fanns i kursplanen. Och sen när de var på banan då, så kunde det finnas en inre motivation för att själv vilja nå ett mål som fanns då inom kursplan eventuellt. När jag och Natasha kommer på morgonen så är det turbulent inne på avdelningen. Det var 2 självmordsförsök. En flicka har svalt ett rakblad och en annan flicka har hällt i sig en flaska rengöringsmedel. Båda klarar sig bra efter att vistas på intensiven. Vi deltar i ett krismöte med behandlingspersonalen angående situationen på avdelningen. De går igenom alla elevers situation mycket ingående. Förutom de 2 självmordsförsöken så är det mycket konflikter mellan flickorna, och 2 av dem vägrar stiga upp i sina sängar. När vi kommer in i tv-rummet möter vi en av flickorna som precis har kommit tillbaka från intensiven. Hon ser slutkörd uppgiven ut och sitter med uppspärrade ögon framför tv bredvid en av behandlingsassistenterna, utan att titta upp. På väg bort till skolrummet passerar vi träningsrummet. Hej Martin, hur är det med dig idag, ropar han. Det är Emmy som kör ett pass på sin motionscykel. Jag stannar till och pratar med henne och frågar hur hon mår. Då säger hon, du, det där sjukhuset, det verkar vara ett populärt ställe att gå på just nu. Hon har svalt ett rakblad och hon har druckit något konstigt. Fy fan vad hemskt det här. Jag vill bara härifrån. Kan man undra vad har det här med pedagogik att göra? Eller socialpornografi eller vad det här för någonting?
Nej, men poängen med det här är ju, när jag skrev min bok, man kan säga att det är min andra avhandling, den är på 160 sidor, då gjorde jag långa berättelser som var mellan 5 och 10 sidor styck. Och det här är början på en skoldag, så poängen är ju att det här är det här som är eleverna. Det här är lärarnas elever. Och en lärare måste kunna möta de eleverna som man har, oavsett vad de är för tillstånd. Kan man fråga sig, ska de här eleverna gå i skolan? Ja, de ska gå i skolan. Det är skitviktigt att de går i skolan. För att annars så startar inte den här omställningstiden för flera månader senare. Nu är det så att man kanske inte kan ha en jättehög måluppfyllelse per tidsenhet i de olika ämnena. Kanske alla fattar. Men det är viktigt för de här tjejerna att komma till undervisningen. Och det säger de själva i intervjuerna. Att skolan är en frizon på institutionen. De här tjejerna bor på en akutavdelning. Ingen av de här vet var de kommer bo om 3 veckor. De sitter och väntar på rättegång och så vidare. När man är i en sån situation, då känner man sig ganska onormal. Men när man får göra någonting som alla andra ungdomar i samma ålder gör, då känner man sig normal. Så att om man frågar dem vad är det bästa på institutionen, då säger de att det är att skolan. Och det beror på att skolan har en normaliserande funktion för de här tjejerna. Och det här är jätteviktigt. Och tidigare historiskt så tänkte vi ganska länge att först ska man vara frisk och sen så ska man kunna vara med på utbildning. Men det är helt feltänkt. Den bästa behandlingen det kan vara att lyckas med saker i skolan. Och det har man också insett, både vad gäller skollagen och på institutionerna. Så idag så är skolgången, den är ju inskriven i behandlingsplanerna. Och enligt skollagen så har alla rätt till exakt samma utbildning som alla andra i samhället, upp till man är 20 år. Jag ska snart berätta om de olika projekten, lite från varje. Totalt sett, om jag träffar, det de har gemensamt är att ingen, i princip ingen har lyckats i skolan. En del känner sig kränkta av att ha varit i skolan, antingen av vuxna men ganska ofta också av andra jämnåriga. Man har haft ett helvete under hela grundskoletiden, man har blivit mobbad, det är ingen som har förstått den och så vidare. En del, de har ju hållit på med droger och såna här saker, så att det kanske inte har så mycket med vad skolan har gjort, utan det är andra anledningar. Så att, men det som har hänt är att man har byggt upp ett motstånd där man inte ser sig själv som en lärande individ i skolkontexten. Lärare som är smarta, eller som är skickliga, eller vad man ska säga, i mötet med de här eleverna, de förstår att man inte bara kan dundra på med sina ämnen från första gången man möter dem. Det är väldigt få elever man kan möta med sitt ämne. Däremot kan man möta dem med sig själv, så att säga. Så kan man bygga en tillit som gör att det sen går att jobba med ämnet. Och oftast är det så att lärarna jobbar ju med de lärarna som de tycker om. Inte beroende på vad det är för ämne. Så här säger en lärare i Södertälje. Jag är ute och föreläser ganska mycket om studiedagar på olika IN-program runt om i Sverige. Och här jobbar jag med en lärargrupp i Södertälje. Och det är ett väldigt tufft IN-program. Det är ungdomar där som är i förortsområdena där och skjuter på varandra och sånt där som läser om i tidningen. Men han lyckades ganska bra oftast med sina grabbar på IN-programmet. Men det tog några månader. För att han sa det att när jag startar en ny grupp varje höst, då har jag inga elever. Om man definierar en elev som någon som sitter framför en och vill lära sig någonting av det som man ska förmedla, då tar det ett par, 3 månader. Och det är precis den här omställningstiden. Min erfarenhet är att man måste hitta sina elever först innan vi tillsammans kan jobba mot lärande mål. De forskningsprojekten då som jag har jobbat med efter disputationen. Framförallt så har jag lagt min själ i det här med särskilda ungdomshem, för det var ett så långt projekt. Jag hade ju förmånen att få, ganska snabbt så fick jag nästan 2,5 miljoner själv. Ett enmansprojekt. Så jag jobbade med det här 4 år. Mellan 50-75% av tjänst. Åkte runt till olika institutioner då och tittade på skolverksamheten. Det som alla kanske inte känner till den här verksamheten. Det finns 23 särskilda ungdomshem i Sverige. De närmaste är Stigby. Där det är unga killar med missbruksproblem. Sen har vi Långanäs där det är både små och stora flickor och små och stora pojkar. Ungdomarna som sitter på sådana här ungdomshem, de sitter ju där på grund av 2 lagparagrafer. Antingen LVU, det är lagen om vård av unga. Det är för att skydda unga människor för farliga livsmiljöer. Eller för att de har börjat med droger eller något annat. Eller som har begått ett grovt brott men inte är straffmyndiga. Då kan man heller inte bli straffad på samma sätt. Den andra lagparagrafen, det är LSU, lagen om sluten ungdomsvård. Då har man begått ett grovt brott, men alltså straffmyndig. Man har fyllt 15 år,
men man har inte fyllt 18 år. Då får man ett straff istället för fängelse och det är tidsbegränsat. Och det är ganska tuffa institutioner, de här LSU-institutionerna. Ofta så blandar man inte de olika. Jag försökte i min studie då att besöka ett urval som gör att jag har sett allt. Alltså jag har varit både med unga tjejer, äldre tjejer, jag har varit på LSU, jag har varit på LVU. Jag har varit på institutioner som är väldigt stora, kan vara upp till 60 ungdomar. Men de flesta, de är ganska små, de är på mellan 15 och 20 individer. Så där har jag vistats helt enkelt, så jag har skrivit om hur skolan fungerar och vad som är framgångsfaktorer för de ungdomarna. Och om man tittar statistiskt, om man ska vara krass så går det åt helvete för 2/3 av de ungdomarna. 2/3. Men man får tänka tvärtom. Det här är de mest utsatta ungdomarna i hela samhället och 1/3, de klarar sig ganska bra. Ungefär 1/3. Så man får vända på det här. Och då är det så att om de ska klara sig så är nästan den enda chansen det är att klara skolan. Eller att bli anställningsbar inom ett praktiskt yrke. För många är den lättaste vägen att bli anställningsbar inom ett praktiskt yrke. Och därför satsar man mycket, väldigt mycket på yrkesutbildningar på en del av de här ungdomshemmen. Och det är kul att ha skrivit den här rapporten jag har skrivit. För på grund av min rapport så har de också utökat yrkesutbildningarna. För jag har skrivit fram det att det är väldigt viktigt att satsa på dem. Oftast vill man inte satsa på dem för att de är väldigt dyra. Nästa projekt fram till det här så har jag bara jobbat själv, ensam hela tiden i mina forskningsprojekt. Men sen träffade jag Joel då och sen har vi bildat ett eget team kan man säga. Så vi jobbar med 2 projekt och vi har ytterligare ett projekt på gång. Men då egentligen var det en slump just att det handlade om högfungerande autism. För det var så att det var en upphandling helt enkelt, de annonserade. Vi vill ha 2 följeforskare som ska följa vår verksamhet. 2 externa forskare som ska säga någonting om vår verksamhet här. Och då skickade vi in en forskningsskiss. Och så vann vi naturligtvis upphandlingen. Och sen har vi hållit på med det här ganska mycket. Och fortsatt då även med punkt 4 här. Hur det ser ut då på folkhögskolor. Där man har tagit emot många människor då med funktionsnedsättningar överhuvudtaget. Folkhögskolan har fått ett förstärkningsbidrag som går via SPSM. Så att det är ganska mycket pengar som läggs på folkhögskolan för att man ska ta emot människor med funktionsnedsättning. Och den största gruppen det är unga vuxna då med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Och då har vi tittat på hur de utbildningsformerna ser ut. Sen jobbar jag med ett annat projekt också. Då jobbar jag med en forskargrupp på Linnéuniversitetet i socialpedagogik. De ringde helt enkelt upp mig och frågade om jag kunde hjälpa dem. De visste att jag tycker det är roligt att träffa lite udda ungdomar. Så de frågade, kan du hjälpa oss? Vi har pengar här i projektet. Och intervjua 20 ungdomar som går på öppenvårdsbehandling för missbruk. Och i det forskningsprojektet, där är det är en registerdatastudie. Så de har ett register med 8000 individer som har blivit inskrivna på sådana här mini-Maria-mottagningar. De senaste 15 åren. Men sen är det så när man jobbar med registerdata. Då får man aldrig beskrivningar av riktiga människor. Man får ju bara genomsnittsvärden. Man får statistik. Man kan säga någonting om hela grupper eller olika grupper. Men då vill de ha kvalitativ data. Det är väldigt roligt att få hjälpa till att komplettera med det. Men det har varit en historia för sig. För att de här ungdomarna, de är lösa. Alltså det är väldigt lätt att forska på institutioner. Om man är rätt person. Det innebär att man måste ju acceptera ungdomarna att man får vistas i deras livsmiljö. Men om man klarar det, då är det väldigt enkelt på institution för ungdomarna är inlåsta. Det är bara knall omkring på avdelningen och det är bara omkring i skolverksamheten. De är inlåsta, de försvinner ingenstans. Men de här som är lösa och har missbruksproblem, de är rätt svåra att få tag på. Och när man väl bokar intervjuer, då kommer bara varannan. Så jag höll på 10 månader för att göra 21 intervjuer, men det var väldigt intressant. Och det handlar om, det är 4 olika delar i den intervjun. Det ena handlar om missbrukshistorik. Det andra handlar om deras sociala situation. Det tredje handlar om deras skolhistorik och deras nuvarande skolsituation. Och sen handlar det om hur behandlingen fungerar. Och varför den fungerar. Och sen just nu håller vi på att skriva en artikel om motivationsfaktorer i behandling. Och sen ska vi gå vidare och skriva om skolan. Och sen ska vi gå vidare och skriva om olika typer av ungdomar som finns där. Det mest intressanta med den studien är att där är det ganska många som faktiskt har klarat skolan. Jag trodde att alla skulle vara också skolmisslyckade. Men det är de inte, utan det är
knappt hälften av de här intervjuat, 10 av 21. De har klarat skolan ganska bra. En del har haft ganska tungt missbruk under ganska lång tid. Och ändå har de klarat skolan. Några till och med högpresterande. Fast man har gått kanske på heroin i flera år. Så de kan ha ett meritvärde på 300 poäng när de går ut nya. Så det är intressant att det är olika ungdomar. Då ska vi göra en uppdelning lite. Vad är det här för olika typer av ungdomar? Hälften ungefär, de har ju fallerat fullständigt i skolsystemet. Men hälften, de går på vanliga nationella program. Och det är ganska intressant. Det är inte en sorts ungdomar. Metodologiska och konceptuella utgångspunkter. Jag använder mig nästan alltid av något som jag kallar för fenomenologisk etnografi. Det innebär att man deltar tillsammans med människor under en längre tid. Och det beror på att man gör anspråket på att man kan förstå människor om man deltar i deras situationer och deras liv i ganska många timmar. Och då kallas det för det man, den observationen man gör, den är helt öppen. Man kan inte springa omkring med videokamera eller hålla på och sitta och anteckna på ett papper samtidigt som man är med ungdomar, för att då förstör man den naturliga situationen. Utan man ska delta. Och sen får man göra sina berättelser på kvällen eller springa in på toaletten och skriva ner vad man nu gör. Men det är lika viktigt med de här naturliga samtalen som den intervjuerna. Men sen vill man ha riktig data också, känner man. Så att jag har gjort ganska mycket intervjuer. Det är uppe i 180 intervjuer sammanlagt på samtliga projekt. Och sen tittar man naturligtvis på de dokumenten som finns i verksamheten. Som är styrande då för ett ungdomshem eller för en folkhögskola och så vidare. Jag och Joel, vi har jobbat ganska mycket som en konceptuell utgångspunkt. Det här med KASAM. Det är Antonovsky och en känsla av sammanhang. Det handlar mycket om hanterbarhet, begriplighet och meningsfullhet för en individ. Och det är ganska användbart just när man pratar om den här gruppen med högfungerande autism. Oftast har de upplevt skolan som icke-begriplig och icke-hanterbar. Och de har inte fått de anpassningarna de behöver för att de ska kunna klara skolan. Och då är det ett bra redskap att jämföra mot. Och vi har då också använt de här supported education och supported employment. Det är två paket kan man säga just för människor med funktionsnedsättning. Ganska ofta för dem med högfungerande autism. Hur man kan arrangera arbeten och utbildning. Det är listor på 10 punkter för att det ska fungera för de här personerna. Och då har vi analyserat utifrån de här punkterna. Normaliseringsprincipen, det handlar i princip om att man gör anpassningar i omgivningen så att inte omgivningen blir funktionsnedsättande. Det är inte bara individer som kan ha en funktionsnedsättning. En miljö kan ju vara funktionsnedsättande. Och anpassar man miljön då så utgår man ifrån normaliseringsprincipen. Att det ska bli hanterbart för de individerna som är i miljön. Vad gäller lärande i skolan eller vad gäller behandlingshemmet. Gemensamma punkter här. För resultat kan man säga då. Elever som har då mycket negativa skolerfarenheter och för att de ska utveckla en mer positiv skolidentitet. Och det här med relationer, det kommer alltid tillbaka. Och det kommer man aldrig ifrån. Oftast är det grunden för allting. Att man har en tillitsfull relation med den vuxna som man arbetar tillsammans med. Nästa punkt är också väldigt viktig. Ett innehåll som de upplever på riktigt. Många har tyckt att skolan är meningslös. Skolan är inte för mig. Vad fan ska jag kunna räkna andra grads ekvationer? Vad ska jag göra här? Och så vidare. Det är inte på riktigt. Det gäller att hitta nycklar så att man får jobba med någonting som de tycker är på riktigt. Och sen kan man utifrån den aktiviteten plocka in sånt som de också behöver. Svenska, matte, engelska, de här hemska sakerna. Böcker och räkna och sånt där. Det är oftast det som det största motståndet sitter emot. Men får man igång dem med någonting som de kan tycka är på riktigt, då kan man få in de andra ämnena i de här aktiviteterna. Annars är det nästan omöjligt. Och man kan inte tvinga någon med pistol och räkna matte till exempel. Det är omöjligt. Det funkar inte på sikt. Delaktighet. Och då handlar det om hur en människa själv upplever. Det handlar inte om att jag säger så här som vuxen, de här personerna är delaktiga för vi har gjort de här åtgärderna och så vidare. Det handlar om hur individerna själva, om de upplever sig delaktiga i situationen. Och där kan man ju prata mycket om inkludering och sådana här saker, vad det är för någonting. Men ur mitt perspektiv så är det alltid så utifrån, det är utifrån hur en individ upplever. Om de upplever att det är begripligt hanterbart, att de upplever att de ingår i det sociala sammanhanget som de är. Och sen kan man konstruera på lite olika sätt de här miljöerna.
Förståelsen för omställningstid, den är väldigt viktig. Vi är väldigt forcerade idag i vårt utbildningssystem. Det funkar ganska bra vårt utbildningssystem för 85% av alla elever i Sverige. Om man går ut och frågar elever hur de trivs och hur det fungerar i skolan och så vidare. Så är det 85% av eleverna i Sverige som tycker det är ganska okej. Okay. Eller de tycker de trivs väldigt bra och tycker att det fungerar. Men 15% tycker inte det. Och de som jag pratar om, det är då kanske hälften av de här 15% som det går sämst för. Och jag brukar säga så här, att vi är inne i en målcirkus idag i utbildningssystemet utan dess like. Den har eskalerat nu de senaste 15 åren. En målcirkus där vi bara ska mäta hela tiden snabba resultat och alla är stressade i skolsystemet. Det funkar inte för de här eleverna. De måste få lugn och ro att komma igång. Sen är det många av de här eleverna som har hög kapacitet. Det har ingenting med intelligens att göra primärt. Det finns en del som har lite sämre förutsättningar. Men en majoritet, de har ju samma kapacitet som de flesta andra. Så det handlar inte om det här att de har misslyckats, utan det handlar om andra saker. Förväntningar och attityder från alla vuxna. Att bli sedd och bekräftad som en lärande och bildbar människa. Det här blir extra tydligt när man är på en institution. Det räcker inte med att det är skickliga lärare för att eleverna ska lyckas i skolan. Utan det krävs också att deras ställföreträdande föräldrar, det är de som jobbar på avdelningarna, som är behandlingsassistenter, socionomerna runt omkring och så vidare. De måste också värdera skolarbete som något som är viktigt. För den tiden i skolan räcker inte till. Om du inte har läst, du har kanske aldrig haft en vuxen i hela ditt liv som har läst för dig. Då räcker inte de här svenska timmarna, de räcker inte till. Utan då måste ju behandlingsassistenterna hjälpa till på avdelningarna och fråga, ska vi läsa tillsammans? Jag kan läsa högt för dig, jag kan hjälpa med läxor, ska vi titta på nyheter? Att vuxna är intellektuellt intresserade och tror att ungdomarna kan lära sig, att de är lärande och bildbara. Och det är precis samma sak som vilka föräldrar som helst. Att man är intresserad av sina barns skolgång, att man förstår vikten av att diskutera samhällsfrågor och läsa för sina barn och så vidare. Det är inget konstigare än så egentligen. Men här kan man se en liten brist på en del ungdomshem. På en del ungdomshem funkar alldeles utmärkt. Men på vissa ungdomshem så är det inte en sån attityd, utan det är lite mer machokultur och man känns lite mer som behandlingsassistenterna är fångvaktare nästan. Och det måste de delvis vara ibland. Men det här måste de jobba med på ungdomshemmen och få alla vuxna så att det blir en lärande kultur och inte bara en behandlingskultur. Men det här har blivit mycket bättre sedan 2007 och framåt. För nu har man skrivit in, som jag sa, skolarbetet till exempel i behandlingsplanen. Det hade man inte tidigare. Tidigare kunde man arrangera skolan precis som man ville. Men det kan man inte nu, för nya skollagen från 2009 tror jag. Så är det ett krav på att alla ska erbjudas exakt samma utbildning som andra i samhället. Det här med motivation, jag tänker inte snära in med det. Jag har skrivit en liten artikel om det. Men motivation för skolarbete och behandling. Hos de ungdomarna jag träffar, det skapas ju framförallt i tillitsfulla relationer. Med vuxna i olika yrkesroller som lyssnar och bryr sig. Och det där sista ordet, det kommer upp överallt. När det är en person som det funkar för, man blir motiverad att göra någonting sånt här. Då säger man att ja, men det här, han eller hon bryr sig. Och det kan vara en lärare, ja, men det kan vara en behandlare, det kan vara vad som helst. En vuxen i en viss yrkesfunktion. Men här finns det en likhet mellan de här ungdomarna som går på missbruksbehandling och de ungdomarna som är i skolan på ungdomshemmet. Och det är att för de ungdomarna som kommer till skolan på ungdomshemmet är det framförallt relationen till dem som de känner tillit till. Det är där de är motiverade för att börja med skolarbete. Och då spelar det ibland inte så stor roll vilket ämne det är. För att oftast blir mekanismen som så att man jobbar med det här ämnet för att man tycker om den läraren. Och då vill man inte göra den läraren besviken. Och då jobbar man med det ämnet på grund av relationen. Och det är samma sak i behandling. Om man kommer till en behandlare som man faktiskt får ett jättebra förtroende för. Men man kanske inte vill sluta röka cannabis varje dag. Egentligen. Men då får man en så bra relation till den här personen. Så då, för att inte göra den personen besviken, så minskar man ner sitt cannabisrökande eller vad det är. Men egentligen har man ingen egen motivation. Sen kan den motivationen övergå i en inre motivation. Och det här är väldigt intressant. Och det ska vi skriva den första artikeln om från det här missbruks Minimaria-projektet. Motivation i behandling. Vändpunktsprocesser är ett socialpedagogiskt begrepp. Och det handlar ju om att man kan se punkter för ungdomar eller barn när det vänder för dem. Ingenting har fungerat. Och så plötsligt så börjar saker och ting fungera. Och då är det nästan alltid också en person eller flera vuxna som samverkar, men oftast är det en person
där en tillitsfull relation har skapats på något vis. Och det kan ju vara olika yrkesgrupper då. Men det är inte säkert att det är en lärare som gör att det blir en vändpunkt i skolarbetet. Det kan vara behandlaren på Mini-Maria. Det är inte säkert att det är behandlaren på Mini-Maria som gör att man vill sluta med sina droger. Utan det kan vara mentor på gymnasiet. Och det här är ytterst viktigt att förstå. För lärare på gymnasiet som också är intresserade av ungdomar på det sättet att de ställer ungdomar mot väggen om de ser att de har problem i skolan med droger eller någonting. Att man vågar ställa dem mot väggen för att man tycker om den personen eller att man faktiskt är den personens mentor. Det kan göra skillnad att det vänder för den här personen. För att det är en vuxen som ser den här personen och säger skärp till dig och sen så tar ett ansvar och sen så kanske får personen till den här behandlingen. Så att det, och något som är viktigt här är att vi vill gärna tro så att vi har olika funktioner och alla människor är utbytbara. Men så funkar inte verkligheten. Utan det är alltid personer i funktioner. Sen kan vi använda olika behandlingsmetoder. Kan använda olika didaktiska finesser i vår matematikundervisning och så vidare. Men det är alltid personen som använder metoden som är avgörande. Metoderna i sig med de här ungdomarna fyller ingen funktion om inte personen skapar tillit med individen. Sen är det jättebra att ha bra metoder. Men det är personen och inte funktionen som är avgörande. Ett citat, jag måste få en glasögon, jag börjar bli gammal. Allt hänger på vilken relation man har, annars har vi inte öppna för att vilja lära sig någonting. Utan en relation så kommer ingenstans de här grabbarna. Det är inte ämnet som bär, utan det är jag som person som bär i samband med dem. Och får det här personliga mötet och känna att det här är en intressant vuxen person som tycker om mig som jag är. Sen när jag och Joel var på IT-spåret, då hade de ju ett sammelsurium med olika stödfunktioner. Det var ju arbetsterapeut, det var psykolog och det var psykiatriker och det var folk från arbetsförmedling, försäkringskassa och så vidare som var som stödfunktioner. När man frågade de här eleverna som var där, vilket är det viktigaste stödet, då sa 14 av 15, det är Kjell. Och det var läraren. Och då får man, men vad är det Kjell gör? Då svarar hon så här. Jo, det är det här Kjell gör. Han får en till att känna sig till ro här. Han får en till att känna sig lugn. Och han får en till att känna sig välkommen. Och det är tack vare att han är där och han är sig själv och han är så lugn som möjligt. Och liksom, han får en själv till att känna ett lugn. Man får liksom, när man är i närheten av honom så får man lugn energi. Och då blir man själv lugn. Och det är nog det största stödet han har gett mig. Det här är också något som jag har noterat. Och det är samma sak på IN-programmet när jag skrev min avhandling på särskilda ungdomshem och till viss del på folkhögskolan. Att lärare som är skickliga i mötet med de här lite skolförstörda människorna, de skapar ofta förutsättningar för sin undervisning i informella situationer utanför undervisningen. Vad innebär det? Om man snackar lite fotboll i korridoren, eller man går och dricker kaffe, eller man kanske går in 5 minuter på avdelningen och stämmer en gitarr innan man åker hem och man jobbar på ett ungdomshem. Alltså det är möten som inte är i undervisningen. Vad är det som händer där? Jo, det som händer är att de här ungdomarna, de känner sig sedda och bekräftade och att någon bryr sig, inte bara i undervisningssituationen. Och då ställer de också upp på undervisningen. Och det här är väldigt intressant. Men så funkar det för många av de här ungdomarna. Kort nu, det sista på föreläsningen, så ska det handla lite om högfungerande autism. Vi har ju varit på 2 olika ställen som är ganska olika. Det här IT-spåret, där är det ju bara personer med högfungerande autism som har en väldigt hög kapacitet. Annars får de inte vara där. Man får genomgå ett test och så vidare, det kan låta tufft. Men när man började med den utbildningen, då släppte man in människor som inte klarade av utbildningen. Och det är det sämsta man kan göra. För det här är personer som har suttit isolerade, deprimerade, ensamma i flera år innan de kommer in på den här utbildningen. Och om de då får komma in på en utbildning som de inte klarar, det är det sämsta man kan göra. Så man är ganska tuff med intagningskraven just vad gäller kapaciteten. För den här utbildningen handlar om programmering, databashantering, CAD-ritning, avancerat matematiskt och programmeringsmässigt innehåll. De läser kurser både på högskolenivå och på gymnasienivå. På folkhögskolan där är det mer genomsnittet av de som har högfungerande autism. Det kan vara vilka som helst, men de behöver inte ha extremt hög kapacitet. Om man tittar från forskningen så kan man se att den här gruppen är väldigt utsatt. I skolan så har de väldigt svårt att klara sig. Och det beror inte på att de inte har kapacitet, utan det beror på andra saker.
Men oftast beror det på att de har inte blivit förstådda och de har inte fått rätt anpassningar. Och en annan sak som är då väldigt jobbig när man pratar med personen är att väldigt många har blivit utsatta för mobbning under lång tid. Av de 35 personer vi har intervjuat så är det hälften som har varit mobbade hela skoltiden. Och då är det väldigt svårt att lära sig. Så ser det ut. Arbetslivet, nästan inga klarar av att få ett arbete av de som vi träffar. De har väldigt svårt, det är svårare för dem att klara av universitetet eller klara av ett arbete än att gå på gymnasiet till exempel. Där är tröskeln större. Och det är väldigt låg andel som överhuvudtaget har ett fast jobb. Och därför, det var därför också sådana här utbildningen fanns. För den var ju nischad mot de kompetenserna som behövdes ute i regionen. Mot IT och sådana här saker. Vi är inga experter på diagnoser, varken jag eller Joel, men vi har lärt oss väldigt mycket genom åren och läst in oss en massa på det här med högfungerande autism. Om man ska få högfungerande autism så måste ett visst antal kriterier vara uppfyllda på en lista. Och då kan man få diagnosen. Men det innebär inte att alla är lika för det. Och det kan ju också vara så att en person som inte får diagnosen för att de har för få kriterier uppfyllda kan ha väldigt stora problem inom ett av de kriterierna som de uppfyller, men de har inte tillräckligt många. Så det är en flytande skala på vem som har diagnos eller inte. Och det vi har sett är att gruppen är väldigt heterogen. Det finns vissa likheter, man har svårigheter med vissa saker. Oftast tillskrivna saker, att man inte kan lära sig känna empati, man kan inte utvecklas, man har svårt att läsa av det sociala samspelet och så vidare. Och det stämmer ju, man har svårare för det än andra människor. Men det är också viktigt att komma ihåg att alla människor kan lära sig. De här personerna kan också lära sig, man kan säga det som står på de här diagnoserna, att man har svårigheter för att lära sig, det är det man ska träna på mest. Jag var opponent på en avhandling i Linköping för 3 veckor sedan. Och den avhandlingen den handlade just om hur unga vuxna med högfungerande autism, hur de utvecklar vänskap på en fenomenologisk avhandling. Jätteintressant. Och där visade hon just det här med att de kan lära sig att bli vänner med andra. En del har väldigt svårt för det, men de kan lära sig. Och när jag och Joel var ute så upptäckte vi ibland att de hade fått lära sig hur man tar emot gäster. Kommer de att fråga om de vill ha kaffe och så vidare. Man märker att de har tränat på det här. Men de kan lära sig väldigt mycket och det är väldigt viktigt. Och de här bristande förmågorna som finns med en diagnos, de är inte statiska utan det beror på det sammanhanget de befinner sig i. Har du suttit ensam och isolerad eller varit mobbad och kränkt under din skoltid? Om du då kommer in i ett sammanhang som är meningsfullt och du upplever att du får göra saker som du tycker är roligt och du känner dig socialt accepterad av omgivningen, då är det en massa andra saker som också kan fungera. Utbildning som rehabilitering har vi skrivit en artikel om. Då kanske man kan, till och med kan börja minska på sitt boendestöd, man kan minska på sin medicinering och sen börjar man utveckla förmågor som ingen trodde att man kunde utveckla tidigare. Men sen sker ju inte det på samma sätt som alla andra, men alla kan lära sig utifrån sin nivå. Men grundförutsättningar för den här gruppen det är trygghet. Det är egentligen Maslows behovstrappa. Man måste ha ätit och sovit, fysiologiska behov. Man måste känna sig trygg. Och därefter kan vi hålla på med pedagogiska finesser. Känner man sig inte trygg så funkar ingenting. Då kan man inte ha någon måluppfyllelse. Men om man är förstådd, om man upplever sig trygg, då är det en massa andra anpassningar som blir väldigt viktiga. Som gör att man faktiskt kan lyckas med väldigt mycket. Och de blir väldigt viktiga både i grundskolan och gymnasiet eller vuxenutbildning. Och de handlar om förutsägbarhet. Är det något som är generellt för gruppen av de vi har intervjuat, därför de 35 vi har intervjuat, då är att man har ett stort behov av att veta vad som kommer att hända. Att man inte blir helt plötsligt får besked om att det ska ske stora förändringar under dagen, under veckan eller vad man ska säga. Så förutsägbarheten är viktig. Tydliga strukturer och mål i undervisningen är väldigt viktig. Den här gruppen, vi har gjort fokusgrupper också med lärare och de poängterar just det att i den här gruppen, de jobbar inte med saker om de inte förstår varför. Det är ganska friskt. Men alltså, de per automatik ställer inte de upp på ett rollspel som skolan ibland kan vara. Utan de måste förstå, varför ska jag göra det här? Och om de inte förstår det så kommer de inte jobba med. Och framförallt handlar det om man ska vara interaktiv med andra elever, folkhögskolan till exempel. Då måste man förbereda det här flera veckor innan, för de förstår inte vitsen med att de ska träffa några andra. Sen kan det också handla om undervisning och så att det är väldigt tydligt också i uppgifterna. Så att inte göra för många saker på en gång. De som har lyckats på gymnasiet har oftast fått koncentrationsläsa på gymnasiet. De fixar inte att ha 10 olika ämnen samtidigt. Däremot får de läsa matte, fysik, kemi bara. Kan de kanske få A i alla ämnen.
Eller de kanske får läsa om historia, samhällskunskap, tyska, engelska, svenska integrerat. Man skriver de här sakerna så blir det en sak fast det är fem olika ämnen. Då kan de få höga betyg. Men det måste vara ett sammanhang för dem. När det inte blir så splittrat. Det är samma sak på arbetsmarknaden. Att man måste få arbetsuppgifter utportionerade till sig från kanske en mentor eller en arbetsgivare som förstår det här. Sen kanske de kan klara varje arbetsuppgift väldigt bra. Men de kan inte sortera och ta ansvar för helheten. Möjligheten att välja bort interaktivitet, det här är väldigt olika. En del av dem umgås ganska mycket, en del har ett stort behov av att vara i fred. De vill inte vara ensamma, men de vill vara i fred ganska mycket. Och det är olika beroende på för individ givetvis. Men många vill vara i fred väldigt mycket och det är väldigt viktigt att ta hänsyn till det. Och så anpassningar här kan ju handla om att man kan skärma av sig så mycket man vill. En del behöver ett eget rum ibland sitta och jobba i, medan vissa kan fungera hela tiden i den stora undervisningsgruppen. Det är väldigt olika, men de kan känna sig delaktiga även om de kanske för en observatör inte till synes socialiserar så mycket. Men så kan de tycka själva att de faktiskt är delaktiga. Och så man måste fråga individerna själva hur de upplever situationerna. Sista punkten brukar jag ta med lärare ute på studiedagar och sånt. Om man är lärare och har sådana här elever i sitt klassrum så måste man vara uppmärksam på fast glitchning. Det här var ett underbart uttryck som vi har mött av de här ungdomarna själva. Och det är, jag har sådana problem, för jag kan inte be om hjälp. Jag har aldrig kunnat det hela mitt liv. Och om jag fastnar, då bara sitter jag där. En timme, en dag, en vecka, en månad. Man frågar inte någon runt omkring. Och det är fast glitchning. Men man kan då lära sig och be om hjälp. Och man kan lära sig olika saker. Jag ska läsa upp ett kort utdrag bara, så håller på 5 minuter till. Förutsägbarhet, ett underbart citat här just. När det fungerar för en sån här person då. Ja, då är hela dagen förutsägbar. På måndagar första timmen, då förklarar de vad som händer under veckan och vad man ska tänka på. Ibland så finns det aktiviteter efter skolan som de påpekar. Det är ganska skönt att veta vad som kommer hända under veckan. Det är ganska skönt att veta att det kommer att hända. Om vi inte hade veckoplanering, då hade man blivit ganska stressad. Det är ganska skönt att ha en veckoplanering istället för att bli chockerad varje gång. Oj, nu händer det något nytt idag. Oj, nu igen och nu en gång till. Då blir man stressad på grund av det. Och varje lektion som vi har så lägger de upp hur det kommer se ut under lektionen. Det är väldigt bra tycker jag. Sen efter 2 timmar kommer maten. Man får göra på matlistan. Vad är det för mat? Då vet man lite. Aha, men jag kan käka den här maten idag. Det här skulle kunna vara en person som är 8 år, eller 14 år, eller 17 år. Den här personen är 26 år. Han går på folkhögskolan. Lärd sociala dimensioner. När vi började med det här projektet så skulle vi titta på IT-utbildningen och vad de lärde sig inom programmering och såna här saker. Men vår forskningsrapport handlade mest om vad de lärde sig socialt. Alltså det informella lärandet som inte stod med att de skulle lära sig av utbildningen. Det tyckte vi var det viktigaste lärandet. Och då i den här gruppen just som vi följde, så de lärde sig att fungera bättre socialt med andra. De lärde sig att utveckla sin empatiska förmåga, hur såg det ut? Och det var 5 personer, de byggde upp ett eget socialt nätverk för att de brydde sig om varandra. De hade nycklar hem till varandra på grund av att några var suicidbenägna och så vidare. Helt själva. Det var många som lärde sig att försöka. Självförtroendet var lågt, man vågade ta sig an uppgifter. Och det beror på att man kom in i en trygg miljö. 7 av 15 lärde sig att be om hjälp. Det hade de inte kunnat innan. Nästan ingen hade kunnat be om hjälp. Så det här är det största problemet jag haft i skolan. Jag kan inte be någon om hjälp. Prata inför folk. Det var 6 stycken som kunde stå så här och prata inför gruppen. En var med sin lärare och föreläste in på ingenjörshögskolan. För det är nämligen så att om man har just de här eleverna som vi hade på IT-spåret. Om man är lärare där och har en kurs i matematik eller programmering. Då får man räkna med att 1 eller 2 av eleverna blir bättre än en själv i kursen. För att om de går igång på ämnesinnehållet så kan de hålla på med det dygnet runt. Och då blir de skickligare än läraren. Och det blev en av de här eleverna som också kunde stå inför folk. Han följde med in och föreläste då för ingenjörsstudenterna. Det största problemet man kom hit, man försökte inte själv. Men jag har lärt mig en vettig grej när jag var här och det är försök för helvete själv. Det kommer klara. Sista sliden. Från folkhögskolan då. Och folkhögskolan är väldigt bra på att ta hand om människor med funktionsnedsättning. Det är vårt resultat helt enkelt. Det beror ju dels på att folkhögskolan har mycket resurser. De har fått många miljoner av staten via SPSM
i form av förstärkningsbidrag. Och idag är det 33% av alla som går en allmän linje som har en funktionsnedsättning. 33%. Individ går före ämne, det är anledningen. Man låter individer komma igång, man har en omställningstid. Många just i våran grupp, de måste ju lära sig att bo. Det är en jättestor grej. Det kan ta 3-4 månader att lära sig att bo. Sen kanske man kan komma igång med studierna. Nästan ingen har bott själv innan. Så det finns många olika sådana här saker. Men det är verkligen så. Individ går före ämne och alla känner sig trygga. Man blir sedd och bekräftad och det är väldigt tydliga strukturer. Och sen är det här viktigt. Det finns stöd utanför undervisningen som möjliggör undervisningen. Det finns boendestödjare, det finns socialpedagoger, det finns studie- och yrkesvägledare. Det finns på folkhögskolan tillgängliga. I princip dygnet runt så finns det någon tillgänglig. Och det möjliggör undervisning för många har problem att ta sig till undervisningen. Många har problem med dygnsrytmen och så vidare. En annan viktig sak att det fungerar på folkhögskolan är faktiskt att man har ju valt det själv. I grundskolan har vi skolplikt. I princip har vi god skolplikt på gymnasiet också, inte formellt. Men här har man ju valt aktivt själv att jag vill studera. Det är en jätteskillnad också. Så det är inte bara så att folkhögskolan är väldigt bra. Men de är bra att ta emot de här människorna. Och sen har man lite mindre undervisningsgrupper för de här individerna. Då är jag färdig här. Lite publikationer. Här är 4 stycken från särskilda ungdomshem. Och sen är det många från unga vuxna med högfungerande autism. Jag tror jag och Jonas publicerat 10-12 publikationer ifrån i olika sammanhang. Tack för att ni har lyssnat!